Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och idag dyker vi in i inget mindre än NYX Professional Makeup. Och ni vet ju att jag älskar NYX, jag har faktiskt NYX på ögonen idag. Det var helt en slump och de har haft, om jag ska vara helt ärlig, ganska mediokra adventskalendrar sista åren. De är aldrig dåliga och de är inte heller speciellt dyra, men de är ganska, det händer liksom inte så mycket. Med det sagt så tyckte jag att årets kalender, och det är inte riktigt vad det är ens tror jag, är riktigt gullig. Och i år så kallar de den NYX Professional Makeup 24 Full Size Piece Makeup Surprise Box. Med andra ord, det ska tydligen bara vara fullstorlekar här i. Och det har de ju inte haft tidigare kan man ju säga. Och jag ska bara tjuvkika. Ja, det är som små pungar här i, ska jag säga. Jag ska visa er alldeles strax. Jag vill bara börja med att säga hej, välkomna hit. Jag heter Margareta. Så här år så öppnar jag typ 150 miljoner miljarder adventskalendrar för att hjälpa er hitta de bästa. Och NYX är en av de bästa och finaste märkena vi har. Så jag är alltid lika taggad på deras grejer. Jag kan också säga att NYX har en till sån här som är lite mindre som vi öppnar i nästa video, så den kommer också på kanalen. Men så här ser den alltså ut och jag kan börja med att göra så här. Det här är alltså lite papper som jag också kommer bli tokig på. Så jag ska lägga det snällt här på min lilla, mitt lilla lock och ställa bort sedlock. Och det är så här då att det är en liten pung och sen här är första produkten. Och sen är sån här, ser ni? Små pungisar. Och allt verkar i alla fall inslaget, så att det verkar inte vara någon ordning, utan vi öppnar den här bara liksom som den är. Och jag tänker kanske att det här är det roligaste i hela paletten, eller jag gissar att det här är en palett, så jag gissar att det är det roligaste i hela lådan. Oj, jag ska inte, det här var inga spoilers, vad bra. Men jag tänker att vi helt enkelt bara öppnar den här och hoppas att det här är en jävligt bra låda, för att jag undrar verkligen lyxt det. Jag har köpt mina såna här på Zalando, om de inte finns att köpa än på en svensk sida, så, eller liksom typ Kicks, förstår ni, så kommer det att komma. Ni behöver inte oroa er och stressa över det. Oavsett så länkar jag reklamlänkar som jag har redan för. Men kan ni inte hålla er och det inte säljs någon annanstans, då har jag köpt på Zalando så ni kan göra detsamma. Nu ska vi se här, jävlar vad den här var typad. Och så jävla typad var den här. Jävlar. Okej, okay. Jag är i alla fall skittaggad på vad som är i den här. Det är en palett. Åh. Okej, okay, det brukar inte vara en palett i NYX adventskalendrar kan jag säga. Det här är deras NYX Ultimate Edit och det är deras Petite Eyeshadow Palette. De här har ni sett oss med många gånger. Men kanske inte den här färgen, det är Warm Neutrals. Den som är jättefärgglad brukar jag använda hela tiden. Det är min perfekta resafärgglada palett. Det är bara 6 stycken färgglada regnbågsfärger i matta färger som jag älskar. Superkul att vi i alla fall får en fullstorlek ögonskugga. Sen så ligger också en produkt här löst. Och det är en liten svamp och på baksidan så står det Scan for more flamingo fun in falalala land. Så det är liksom en liten barcode där bak och så är det då en liten svamp här. Jag kan inte svara på om det är en av de 24 produkterna, jag bara antar det. But it's still a little sponge. Och alltså, det är så mycket produkter här. Okej, jag hoppas att alla är fullstorlekar också. Alltså de inte har lurat oss. Okej, jag hoppas verkligen också att det här, att de inte kommer med deras klassiska adventskalender sen och att det här bara är julkittet. Förstår ni? Men det måste ju vara adventskalender liksom, jag kan inte tänka på någonting annat. Okej, okay. Jag bara tar den här nu, jag har faktiskt en liten sax här borta. Jag kanske ska, nej okej, okay, de gick och öppna enkelt, jag tänkte att jag skulle klippa upp dem. I första så är det inte en fullstorlek. Så det här är inte bara fullstorlekar, det var det jag tyckte lät lite väl bra, för så jävla dyr var den inte kalendern. Det här är i alla fall Born to Glow Liquid Illuminator och det här är alltså 6 ml, den här kommer att räcka längre än vad ni tror. Men det är en flytande highlighter, den är jättefin, den här finns i 3 stycken färger och det här är Gleam som är typ mittenfärgen. Det är en väldigt, väldigt härlig, varm, härlig highlighter, flytande highlighter. Jag ska ta några här också, de ser lite olika inpackade, så jag tar en pappers... Oh, a lip oil! Oh! Vi har en fullstorlek av deras fett lip drip oil. Och det här är läppoljorna från NYX, och om ni har tittat på mina... Jag har en video med mina bästa läppoljor bland annat, då är NYX i toppen. Och det här är en av mina favoritfärger, det är Follow Back, som är den bronsiga, ni vet, guldig skimmer.
All About That Lip liksom. Och de här är så bra. Och det här är en full storlek. Åh gud, hoppas det är fler av de här i. För de här är så jävla bra. Det är en av de absolut bästa läppoljorna som har släppts här. Ni vet, den har släppts 10 miljoner läppoljor. Oh my god, so exciting. I nästa så har vi, åh! Okej, det börjar i alla fall sjukt bra med mycket fullstorlekar. Det här är This is Juicy Lip Gloss Electrolyte Infused Color. Och det här är Watermelon Sugar. Jag har några av de här. Jag har inte den här. Åh, oh, luktar verkligen Watermelon Sugar alltså. De är jättetrevliga, very glossy. Jag är bara en läppolje kind of girl för att jag tycker att de är lite mer återfuktande än ett läppglans. I alla fall oftast. Och då blir det ofta att jag inte drar mig till läppglansar så ofta. Men de här är jättefina och har gått dunderviralt. Mycket av Nyx-produkter har gått viralt sista året kan jag säga. Jag tog en på bara känn. We have another lip oil. Åh, det är den röda. Det här är Newsfeed. Och det här är ju läppoljor, så förvänta er inte sjukaste pigmenteringen. Även om de ser färgglada ut i tuben så är det här. Och den här får, du vet, det här ser ut som man precis har varit och ätit färska körsbär. Det är så riktigt sexigt. Älskar, gud vad kul. Gud vad roligt, okej. I'm so excited. Det här kommer redan bli en dundersäljare kan jag säga. Vad är det här då? Ah, okej. Det där Sweet Cheeks som är alltså deras flytande rouge. Soft Cheek Tint i färgen Almost Famous. Semi-matta. Sitter fint hela dagen, kladdar inte på huden, men det är en krämig produkt. Supertrevlig, finns i massa färger. Jag har inte den här färgen faktiskt, jag har aldrig testat den här färgen. Men den här färgen ser väldigt fin ut. Riktigt så brandorange, okej, okay, okej. Okay. Vi har ju inte lite fullstorleksprodukter i den här, eller? Vi är redan liksom på 4 fullstorlekar läppar den här. Jag vet inte vad jag betalade för den här, men det var inte mycket, eller? Jag måste typ gå in och titta igen. Jag blev typ lite chockad. Jag hade inte läst att det var fullstorlekar den här på det sättet. Jag trodde det var Nyx vanliga. 24 dagars kalender. 779 spänn betalade för den här. Det kan jag säga direkt att gillar ni Nyx ens lite så måste ni köpa den här. Jag undrar vad den kommer kosta. Zalando har en lite annorlunda prissättning ibland. Men om det här är 1000 spänn eller under så kan jag säga att ni redan borde köpa den. Om ni gillar Nyx eller läppprodukter. Okej, nästa produkt är, åh, det här är deras nyaste typ mossiga. Jag kommer inte ihåg vad de här heter. Men gud. Släpp då. Det här är Smooth Whip heter de, ja. Jag har nog den här färgen tror jag. Jag har några stycken färger. Det här är Birthday Frosting. Och det här är deras nyaste matte lip creams. De är verkligen matta som en liksom smoothie. Men den är inte speciellt uttorkande. Which is nice. Det här är en väldigt, väldigt bold färg dock. Good for us. Så en till sån här liten. De här var fina tycker jag. Det här är ändå, vi pratar om det lite vad skillnaden är. Till exempel på Indie Beautys adventskalender där allt bara är ilagt. Inget papper, ingenting. Och så. Det behöver inte vara numrerat. Förstår du, jag kan öppna den här varje dag och dra mig en liten sån här. Det gör mig absolut ingenting. Gullig kartong också. Jag gillar det här, gillar jag. Även, ja. Jag gillar det här. Sen har vi en till This is Juicy Lip Gloss Electrolyte Infused Color i Strawberry Flex. Den här har jag. Och den här luktar. Åh! Jag måste klia nu. Den luktar så gott. Och den är så fin. Min favorit utav de här. Jag hoppas att den kommer då. Eftersom vi verkar få några stycken av varje. Jag vet inte hur många av varje. Men de, ja. Den gröna är ljuvlig. Ljuvlig, ljuvlig. Jag tar ytterligare. Åh, det här är ytterligare en lipboll. Jag ser att den är grön nu. Nu när jag vet att det finns här i. Vilken är det då? Den här är så fin. Vet ni vad? Jag tar tillbaka vad jag sa innan. Om den röda ser ut som körsbär som man ätit det. Det är den här som får den att göra det. That's chick. Chick, chick, whatever. Som får den att se ut som så riktig körsbärsmun liksom. Men sjukt fina båda två. I love that for us. Ooh, what is this? Candy Swirl Buttergloss. Är buttergloss, ser ni? Är buttergloss så swirlat inuti, tror ni? Jag vill inte förstöra den i så fall. Den är det. Alltså det är glosset här inuti. Som är swirlen, jag vill inte förstöra swirlen.
Om jag ska göra en TikTok eller så. Okej. Det här är i alla fall Candy Apple. Det här känns ju som att den här är framtagen för kalendern, eller? Candy Swirl Buttergloss. Buttergloss-arna ifrån NYX är fortfarande, gud, jag använder dem nästan aldrig längre. Och det är fortfarande en av marknadens absolut bästa läppglans. Alltså jag älskar buttergloss-en ifrån NYX. Och den här var ju så himla gullig, eller? Jag ska definitivt göra någonting med den. Sen har vi, vad har vi nästa? Jag kan inte gissa NYX. Åh, ett till buttergloss, och den har vi fått också i Apple Crisp. Gud vilken fin färg. Okej, jag ska tydligen behålla allt i den här jävla kalendern. Shit alltså. Kul, fin färg. Nu ska vi se. Oj, jag tog visst av locket när jag skulle snurra av den här. Ah, okej. Det här är This is Milky Gloss i Cherry Milkshake. Är det doftaren också det eller? Ja det gör det, åh jävlar vad det luktade cherry. Men det här är This is Milky lipglossen. De är lite mer ja de är alltså vad ska man säga, de är verkligen milky. Alltså buttergloss är bara ren och skär glans med lite pigment, men milkyglossen är mer lite mer, de är nästan lite dimmiga i färgen och de är så himla fina på. Jag har bara några stycken färg, två kanske, men jag har använt dem rätt mycket. Det är en utav NYX relativt senare. Jag får inte direkt PR utav NYX. Det är nog flera år sedan jag fick någonting utav NYX senast. Så jag har inte jättebra koll på när saker släpps. För ibland så uppdaterar jag webbshophandlarna och så saker ganska sent. Men This is Milky Gloss. Inte jättegammal. Alltså formulan. Ooh, another. Är det samma? Nej. Det är ett tredje. Det här är Pomegranate Cloud. Kolla. Och vi kanske kommer att få, jag vet inte om jag har den här, men vi kanske kommer få den gröna, det är den gröna jag har använt bäst. Gud, den lutar så himla gott. Shit, det här är en glosskalender alltså. Här har vi nog en nagelfil tror jag. Herregud. Ja. En nagelfil busar NYX på idag. Ni vet vad jag känner för nagelfilar. We don't have to talk about it. We don't. Buttergloss i färgen meringue. So pretty. Ni behöver inte höra mig prata mer om blottiglossisen. I den här så är det, oh, en till Sweet Cheeks Soft Cheek Tint i Coralicious. Den här har jag, den här färgen har jag. Den här är jättefin. Jag gillar de här jättemycket. De fick inte så mycket hype som de förtjänar tycker jag, för de sålde slut direkt när de släpptes. Och sen så tog det jättelång tid när de kom tillbaka, så hypen hann liksom dö. Men de här förtjänar verkligen det. Super nice. Nu ska vi se. En smooth whip till måste det här vara. Jag känner det på konsistensen. Tjusig färg. Kitty Belly. Jättegullig färg. Wow. Vet ni vad? Jag ljög när jag sa att jag inte får någon PR alls från NYX. Jag fick faktiskt NYX och Barbie-kollektionen ju, nu när den släpptes. Och jag kom på det nu, för att det var två sådana här skrikiga rosa i den som jag har använt röven ur i sommar. Älskar! Så det har jag visst fått, förutom NYX och Barbie-kollektionen så har jag inte fått så mycket senaste åren. Men det har jag faktiskt fått nu när du säger det. Men det kanske var för att det var en speciell kollektion. Nästa är ett genomskinligt buttergloss. Jag har inget genomskinligt buttergloss längre, så det här blir definitivt en stay. Gud, nu är jag uppe till 8 grejer som jag vill spara från den här kalendern. Det är båda inte gott för mina gömmor i det här huset kan jag säga. Genomskinligt buttergloss, mycket läppprodukter. Och sen har vi väl kanske då, nu har jag lärt mig systemet. Nu gud, jag har lim på hela min nagel. Nu har jag lärt mig systemet hörni. Det är lim överallt. Det här tror jag är milkyglossen då. Åh, den här har jag. Det här är chocolate shake. Och luktar också så gott eller? Åh, luktar verkligen just det. Oj, jag vet inte om det är den här jag har, varför det. Jag tror inte min doftar så. Men jag har en som är väldigt lik den här och den är så himla fin. Jag förstår vad de menar med att det är mycket fullstorlekar, för det är det verkligen den här. Fucking för 800 spänn, vilket skämt, vilken stil. I love that for us. Nu ska vi se. Nästa produkt. Om den vill behaga och släppa förpackningen. Åh, det är en star stamp. Är det en eyeliner med en stamp? Oh my god, det är en stämpel. Sånt här älskar jag, jag tycker det är så gulligt. Star stamp, face och body stamp. Wow, so fancy.
Vad har vi kvar? Vi har 3 stycken produkter kvar. Och vi har en Sweet Cheeks till i färgen Showgirl. Jag tycker dock alltid att det är lite kul att NYX gör så här. Alltså det här är väldigt bra produkter. Otroligt mycket fullstorlekar och så. Vilket jag tycker är nice. Men de har ju så otroligt stort sortiment. Det kan inte vara så svårt att få ihop en jättebalanserad bra kalender. Med det sagt så tror jag att jättemånga kommer tycka om det här. Wow. Speciellt om man är en familj. Alltså säg att man bor i ett hem. Jag vet inte. 2 tonåringar som sminkar sig, en förälder och lite så, då kan man ju lätt dela på en sån här liksom. Då får ni ju, då är ni ju kittade året ut liksom. Men jättefin, alltså jag hade lätt haft den här bara för mig själv. Men sen har jag också fått en Born to Glow Liquid Illuminator i den ljusaste färgen, och den här heter Sunbeam. Det pratade vi om innan ju. Och sen har vi en sista produkt, och då är väl det här Smooth Whip då, om jag känner igen storlekarna. Det är det, åh, det här är Teddy Fluff, som är en sån riktig brun 90-talsläpp. Och nu ska jag lägga tillbaka det här hemska pappret i den här. Och avsluta 24-setet Flamingo. Vad har vi fått då då? Vi har fått 3 stycken Smooth Whip. Jag slängde iväg en på golvet. 2 Milky Gloss. 4 stycken Butter Glosses. En är genomskinlig. 3 läppoljor. 3 av de här Electrolite Glossen. 3 Sweet Cheek, en nagelfil, starstampen, 2 flytande highlighters, svampen och en ögonskuggspalett. Jag betalade 779 kronor. Fett värt. Ska nog faktiskt på en gång, innan jag går upp och lägger den här videon, gå och köpa 2 till och tävla ut senare i höst på min Instagram och så. För den här är sinnessjukt bra. För det priset så är den oslagbar faktiskt. Förutsatt att du gillar läppprodukter då. Jag menar bara de här, jag menar vad kan de här kosta styck liksom, 169, 179 kanske, jag vet inte, jag har flera stycken, köpt massor. Jag menar bara de här 3 skulle jag köpa igen, och så har du nästan fan över halva priset på kalendern. Really good tycker jag, bra jobbat NYX, jag hoppas verkligen att det här är adventskalender och inte bara ett julkit. Vi löser det. Nu ska jag också springa och öppna 12 luckorsvarianten, så spring till kanalen och fortsätt titta. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen när du springer och tittar på nästa NYX-video.